Nej, men det är klart att vi alla reflekterar över att vi är i en ganska exceptionell tid just nu med en matprisinflation. Vi har nog inte sett sedan 80-talet och det här är klart att det här påverkar ju många. Många av våra kunder och konsumenters plånböcker, och det är allt mer tydligt att förstås lågpriskampanj blir allt mer attraktivt. Samtidigt så är vi ju också inne med att ta marknadsperspektivet i en återgång från pandemin där vi har en återgång till kafé- och restaurangmarknaden. Vi har i vårt fall också en återgång till gränshandeln som är väldigt tydlig. Så det du är inne på, i den här miljön så även om vi har med Bergendahl Foods så är det ju tydligt i att när det gäller vår detaljhandelstillväxt så är den över 15% jämfört med marknaden. Så vi växer ju betydligt mer än marknaden, vilket förstås är kul. Och samtidigt som vi fortsätter ju att i hög takt utveckla vår verksamhet, inte minst med nya logistikplattformar. Kan du spjälka upp den här tillväxten? Är det fortfarande Willys som är loket, och är den trenden till och med kanske ännu mer tydligare nu när det är flykt till lågpris som du var inne på? Nej, men så är det ju att, men faktum är att alla våra segment har haft en bra utveckling i det här kvartalet. Och det är, men det som är särskiljande är förstås, marknaden växer med drygt 8%, Willys växer med 20% i det här kvartalet. Så det är klart att det är en väsentlig skillnad mot marknaden eller Willys. Så där är det ju en tydlig trend och effekt av att Willys fortsätter att stärka sin position på den här marknaden. Som man har gjort under många år. Men i också den här miljön så blir den ännu mer tydlig. Du var ju inne på det. Det är en extrem matinflation naturligtvis. Men också då en sämre hushållsekonomi, rekorddeppiga hushåll. Och vi ser ju hur konsumtionen inom detaljhandeln redan har börjat falla rätt rejält. Stora förändringar på er marknad. Ändrar ni er strategi baserat på det här? Kanske fokuserar ännu mer på Willys, förändrar sortiment, förändra läget på butiker. Kan du elaborera lite kring det? Nej, jag ska inte säga att vi ändrar, för vi har ju under ganska lång tid jobbat just med fokus på prisvärd, bra, hållbar mat. Och den där strategin ligger ju tydligt och fast. Och jag vill ändå kommentera det att även när du ser Hemköp i vår uppfattning växer mer än inom sitt segment, vilket är bra, för det kommer också finnas det behovet i den aspekten. Snabbgross har en väldigt fin utveckling, så flera av våra kedjor har en bra utveckling. Men det är klart så att i den här miljön, när priset blir än mer viktigare, så har vi ett ökat tryck på lågpris generellt. Det finns ett ökat tryck på kampanjer bara rakt igenom alla det här. Det blir än mer attraktivt med kampanjer. Så att i vårt fall så är det naturligtvis att vi är i en miljö där vi får bara parera och jobba väldigt aktivt med ett ändrat konsumentbeteende. Vissa varor kommer att sälja mer och vissa mindre, och vara än mer flexibla. Det är väl det som är fokuset för oss just nu. Claes, du var inne på det just matinflationen. Det har ju varit ett stort ämne här senaste halvåret. Och en fråga är ju hur ni och andra kollegor till er då kan föra över de här ökade kostnaderna på kunder. Och framförallt om ni har den ambitionen eller om man ska prioritera volym och kanske på bekostnad av marginalerna. Nu verkar det inte som det på den här rapporten. Ni slår marginalförväntningarna med råge. Men kan du resonera lite kring hur man tänker här? Det är ju klart att alltså, i den här marknaden så är ju, vi har ju ett högt tryck på ökade priser från våra leverantörer, som vi också även här diskuterat kring hur vi ska säkra att primärproduktionen, lantbrukare och så vidare får skäligt betalt. Så att nu har ju priserna reflekterats väldigt mycket i det, och inflationen för vår sida, matinflationen, är ju upp över 14% i det här kvartalet. Vi ser fortfarande att konsumentpriserna är ännu inte riktigt reflekterade ut kontra de inpriserna vi får. Men vi är ju en lågmarginalbransch, och i den aspekten så över tid så kommer ju det här att reflekteras. Det har det gjort historiskt och det kommer nog göra också den här gången, även om det också kan ta lite tid.